vad gör man på den här förskolan egentligen? Leker ute. Och lär sig. Vad har du lärt dig på förskolan, Alva? Lite arg och glad. Känslor. Jag undrar lite vad som ska hända för spännande saker idag. Vad vi ska göra och kanske vi ska skapa något nytt roligt i ateljén. Eller vi ska dansa en riktigt rolig dans. Eller... Ska vi kan ju ställa oss och dansa. Ska vi dansa... Klumpan gratis. Ja, ska vi ha den tillsammans? Ja, ja. Klumpan. Vet du vad? Vi får tillsammans. Okay. Alva, du också. Då får du inte ont i rumpan, Alva. Kom igen, Alva. Vänta. Vi börjar så här, kolla. Jag får nog plats. Oh. Alva, du får rumpan. Tung som en sten. Linka fram på trötta ben. Äter vad han kommer åt. Och trycker av sin egen gråt. Och apar efteråt. Nu har jag en klurig fråga till dig, Mindra. Hur brukar det kännas i din kropp när du går till förskolan på morgonen? Trött. Trött, jaha. Trött känner du dig? Precis som jag. Och du känner dig också trött. Har du samma känsla, Alva, eller har du någon annan känsla när du kommer till förskolan? Glad. Glad i din känsla? När vi gjorde den så dansade vi till arg musik. Sen spelade vi musiken och så fick ni måla till den. Mm. Då hade vi arga miner. Då hade vi arga miner. Och vad målar vi med för någonting? Arga färger. Precis. Har du någon skattkarta? Mm. Jag har en skattkarta. Vad sa du, Leon? Leon kan rita en skattkarta. Det behöver vi ju. Leon får rita en. Ja, Leon ritar en skattkarta. Jag kan inte läsa. Nej, det gör ingenting. Alva hjälpte dig ju. Är det någon bokstav du kände igen där, Alva? Vilken är det? A och L. A och L? Alva. Jaha, hur kan du känna igen dem? Men de är med i mitt namn. De är med i ditt namn. Och då hittade jag en skattkista full med diamanter. Och sen när jag högg upp den så skvätte en diamant och satte sig rakt i min tand. Skojar du med mig? Vad tror du? Jag vet. Så här gick det till. Hon har sagt så här. Hon hade inte den innan. Och så ville hon ha en. Och så gick hon till en tandläkare. Och så sköt han fast en diamant med superlim och klister. Ja, high five på den. Du visste ju. Det gick ju inte att lura er ju. Fast det är rätt roligt med fantasi också. Vad är fantasi egentligen? Det är när man kan göra så att man inte har gjort det. Så tänker man, och jag klär ut mig. Så går man till en kista där det är klädlåda. Så tar man på något. Och så sen dansar man i fantasin. Mm.